Abborrfemman 2020 presenteras av Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Darts, störst på småplock. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till en ny och spännande upplaga av Abborrfemman. Det är tidig morgon och våra eminenta butiker gör i ordning båtarna inför rampning. I den här första episoden får alla rampa på valfri plats inom ett utskrivet område, men alla börjar fiska samtidigt. Precis som förra säsongen så tävlar butikerna även mot ett utmanarteam som kommer att göra allt för att slå dem. Låt oss möta de första utmanarna. Det är min stora ära att få välkomna tillbaka två välbekanta ansikten i Abborrfemman 2020. Precis som förra året så har vi ett utmanarteam som kommer komma in med nya och friska krafter varje fiskedag, alltså 2 episoder. Albin och Viktor, ni är först ut med att representera utmanarteamet, som ju förra säsongen hamnade på målsnöret och kom på andra plats. Nu är ni här igen. Ja, nu är vi här. Jajamän. Och nu ska vi ta hem det här, tänker vi. Ja, alltså det var surt och det var så nära. Det var väldigt nära. Det var väldigt nära. Det var väldigt spännande in i det sista och det var roligt att få avsluta dagen förra året. Och nu börjar vi. Nu börjar vi och nu sätter vi ribban. Ja, för fasiken. Nu ska vi köra hårt alltså. Det kommer bli askul. Det är ett nytt område för oss i år. Ja, helt nytt. Helt nytt. Helt andra förutsättningar. Ja, och vädret är annorlunda, det är mildare och så också. Mycket varmare i vattnet. Spännande. Det blir väldigt spännande. Ja. All right, kör hårt, ha roligt och må Poseidon vara med er. Tackar. Ska vi köra? Nu kör vi. Järnet. Ja, Albin och Viktor verkar helt klart redo. Vi tar oss in i studion och ser vad de andra teamen har att säga. Jaha, som regerande mästare i Abborrfemman så rullar vi nu igång igen. Och det ska bli väldigt spännande det här och se var vi landar någonstans. Vi har som vanligt alla butikerna med de teamen som kommer kämpa stenhårt för att slå oss. Och sen har vi utmanarna och i det här fallet Rapala Mojo Boats med Albin Kärgi och Viktor Söderberg. Och de kommer också gärna vilja ha en revansch på oss. Vad tror du om förutsättningarna för dag 1 här? Jag tror att det kommer bli jäkligt svårt. De är ju grymma på det de gör. Alltså jag vet inte, de är väldigt hemliga med. De har ju varit och rekat lite grann. Eller ganska mycket, för de vill ju slå oss på nöten i år. De är väldigt förtegna om hur resultatet har varit. Vi har inte rekat så mycket. Nej, men vi behöver inte reka för vi är kings av abborrfiske. Ja. Så vi går in där och så försöker vi köra vår dominanta stil som vanligt. Då är det dags. Abborrfemman igen. Sjukt kul. Vi avslutade ju förra året med ändå fick en stor fisk där på slutet. Ja, det gick ju ganska trögt. Ja, det var otroligt svårt. Men det ska bli fantastiskt kul att sätta igång igen. Så att nu är det ju dag 1. Upplev är ju gänget att slå. Ja, de måste är ju fan regerande mästare. Så att de måste sättas på plats. Håkan med sin
kompetens och Milton med sitt sköna skägg. Det måste vara ett av målen, slå dem. Absolut, det är det. Sen är det alltid kul att slå utmanarna. Ja, så är det. Men vi känner att vi har lite mer kött på benen inför för den här säsongen. Så att det blir skitkul. Mycket. Hur bra som helst. Ja, då är vi här igen. Då är vi här igen. Jäkligt kul att vara tillbaka. Vi är riktigt taggade i år. Mer taggad än jag har varit på länge faktiskt. Ja, det är efter förra årets fiasko, vi kan inte kalla det något annat, så ska vi göra det mycket bättre i år. Vi ska sopa banan med de andra. Ja, vi ska vinna. Vi går all in. Ja, även om Albin och Viktor kommer med värstinggrejer och alltihopa och varit här hur länge som helst så... Nej, det kvittar. De ska få se något helt annat i år än förra året. Vi har rekat mer, vi har förberett oss på helt andra sätt. Så i år kommer ni att få se något helt annat från vår sida. Absolut. Då var vi tillbaks i Abborrefemman. Kul som bara den. Det ska bli jätteroligt. Ja, man är taggad. Absolut. Till tänderna. Och då börjar vi ju i skärgården. Grunt fiske. Och då, vad jag har förstått så har det ändå varit en tuff period nu. Klart i vattnet. De sa att det är lite salt och sånt. Så det kan bli lite halvknivet och kanske hitta fisk. Kanske står väldigt grunt eller så har de ställt sig som hålor och sånt där. Och då möter ju 2 S. Viktor och Albin. Mojo Boats Rapala. Det kommer nog bli lite... Som har typ testfiskat här innan i 4 veckor. För att de är livrädda för Team Sportfiske igen. Ja. Alltså det säger jag dig, Rostan. Vi sen har vi ju, det är ju inte bara de vi har, utan vi har ju... Ja men de klarar inte av. De möter ju oss ju. Ja, det förstår jag. Ja. Då kör vi nu i det. Fullt ös. Det är bra, Rostan. Ja, då är vi här igen. Dag 1 på Abborrefemman. Det ska bli extremt kul faktiskt. Vi är lite revanschsugna. Vi fick en riktigt taskig start förra året. Det var en bra avslut i alla fall. Det var bra avslut, det var det absolut. Vi fiskade ju fantastiskt bra på slutet, men han fick en stolpe ut på dagen 1 och 2 faktiskt. Mycket fisk och ja, ingen storlek. Vi hoppas på att det kan bli lite bättre i år. I alla fall otroligt kul och ja, det blir spännande. Jag ska fiska både Albin och Viktor idag i skärgården. De har ju otroligt bra koll på det, så ja, det är kul. Det är riktigt skoj. Det kommer bli tufft också. Det kommer bli tufft. Det är helt andra temperaturer det året än förra året då vi filmat, så det är ingen tvekan om att det blir svårare. Men vi är tagget. Ska se om vi kan göra det lite bättre än sist. Det är alltid mål och ta ett par steg framåt. Medan teamen gör sig i ordning går vi igenom reglerna. Teamens 5 tyngsta abborrar per fiskedag, alltså 2 episoder, räknas ihop och ger poäng om 1-6. Minimimått är 25 cm för att en abborre ska få vägas in. Varje team får med sig sin tyngsta abborre per fiskedag som räknas in i Big 3-poängen, och i slutet av säsongens sista episod delas poäng om 1-6 ut. Dessa poäng slås ihop med dagspoängen och en vinnare av Abborrefemman koras. Vid lika resultat i någon poängutdelning under tävlingen så tilldelas den övre poängen till det team med störst toppfisk.
Vagnen är redo och det är dags att dra igång abborrfemman. Stefan Nilsen, du får äran att sparka igång det. Nu kör vi. Första kastet. Abborrfemman 2020. Vi kör ett, alltså det är som en liten miniskärgård med väldigt mycket öar och kanaler och pottor. Och även grundområden och maren då, eller marer. Det har väl ett maxdjup på typ 3 meter, kanske 3,5 som djupaste. Och fisken lever ju här inne. Det cirkulerar mycket vatten och det cirkulerar mycket beten. Exakt. Så de finns ju här, de bor ju i de här systemen. Det enda som är då liksom att det är mycket fisk, men vi har inte haft några supertoppar. Nej, det har varit svårt att fånga stora individer alltså. Så vi hoppas på att vi kan springa på ett stim med lite större fisk. Nu jämfört med hur det har varit senaste tiden så har vi idag troligtvis rätt mycket sol. Vi har ju högtryck som rullade in igår kväll eller natten. Så det är väldigt stor skillnad mot vad det har varit. När vi började träningsfiska så hade vi lite högre tryck. Sen sjönk det till igår. Och då var det mycket svårare. Så vi får hoppas på att de kan vakna upp igen idag med lite mera finväder så att säga. Samtidigt så fiskar vi i väldigt klart vatten. Så vi vill gärna inte att det är klarblå himmel och sol och ingen vind. För det ska väl blåsa kanske 2-3 sekundmeter idag om ens det. Ja, vi kommer nog ha platt vatten. Mm. Men här gäller det faktiskt att vi inte går på fisken utan att vi fiskar framför oss. Eller åt sidorna givetvis om vi vet att de står där. Liksom långa kast. Det låter kanske lite löjligt att planera för långa kast. Men det är faktiskt ganska viktigt på sådana här områden. Att man täcker av. Vi har märkt att vi får loss några fiskar och sen blir de liksom... Lite skygga. Ja. Spokade. De stör sig på att vi är där i alla fall. Kom igen nu då. Fan, det vart ingen på första. Andra då? Snask. Liten. Den är liten, men den första... Ja, så superliten är den inte. Men fina är de här faktiskt. Ja. Ohyggligt fina. Lägga. Väldigt fina färger. En 4 hektar i alla fall. Ja, det. 4 hektar, det var... En 4 hektar. Sen fördelen med de här Rapala-vågorna är även att du kan ställa in på 8 olika punkter dina fiskar som du har fått. Om du har fått den här på 0,4 klickar man på lock och så håller man inne på den rutan man vill ha den i. Och kommer där. 0,4. Då kan man hålla lite bättre koll på. Smidig våg. Hej då. Hej. Första abborren klev på här och eftersom det är så mycket gräs så är det ju offset-triggat och i detta fallet är det en rugbyhead från VMC tillsammans med en lagershead i en lite motroll-röd-ish-aktig färg. Det är riktigt bra krok just för att den här kroken har, som ni kanske ser, krokspetten är lite mer upphetad är den. Så att den krokar jäkligt bra gör den. Bra skalle, rugbyhead. Vet, Röstarna är en riktig man. Du vet, han har mycket svårt att koncentrera sig på 2 grejer. Så att just nu fiskar då kan han inte prata. Vad fan är din flabb går ju i ett alltså. Det är väl trevligt. Att det inte är tyst i båt. Ja, men man kan svara lite ibland så liksom. Men det inte räcker. Nej, jag svarar mig själv. Det var en garantihugg. Fan. Rostaren! Den är bättre. Nej. Ja, alltså samma size. Ja, kanske något lite bättre. Men det är ju... Det är ingen tank. Absolut inte. Vill du hoven? Vi kan ju se. Ja, det är ju långt ifrån ett monster, men detta är en godkänd fisk. En på pappret. Ojsan. Den kommer här. Ja. Hej. Gott. Inget seger, Gilbert. Ja, det blir en beast mode när 2an kommer.
This is what I'm talking about, baby. Kolla. Alltså han bara sitter så jäkla snyggt där framme. Alltså om det är någonting rostaren kan, det är ju kroka abborre. Snyggt rostarm och en bra start för Team Sportfiskegiganten. Så jävla mycket. Ja. Fan, det är ju... Är det inte en fisk? Ah, fan, hade jag hugg ju. Satan, jävlar alltså. Jävlar vilken hugg! Mitt i allt. Fan, jag skulle ju kolla på det, Claes. Denna borren hög på en mangrove minnow. Det är så här lite motor oil med lite röda flakes i. Steak. Mycket trevligt. Nu har vi alltså kommit till första spotten. Vi har valt en plats som en mar egentligen som håller mycket gräs. Och fisken står och trycker på botten. Så att nu på morgonen så får vi verkligen ta tillvara. Morgon och skymning har varit överlägset bäst under de dagarna vi har fiskat här innan. Nu har faktiskt Johan en fisk. Måttmäta. Den är för liten. Tror du det? Ja. 290 gram. Nu var det ju lite ett avbrott här när Johan fick första abborren för dagen. Och nej, men som sagt, vi har valt en plats som är en grund mar där det är mycket gräs och vi vet att det bor fisk egentligen året om. Nu hoppas vi bara att det har gått in lite större individer på den här platsen. Här är en abborre. En bra abborre. Så ja. Sweet. Ja. Sweet. Det kommer en liten bättre fisk. Inte jättebra men lite tyngre kommer den att vara. Halv kilo. 2 riktigt snabba fiskar för Team Jiggar.nu. Vi hoppas på att det fortsätter så. Har du sett en stor stygg varg? Ja, det har jag ofta. Du varg, kom inte hit. Jag ska jubla om du får en abborre, Jonas. Fan vad glad jag ska bli. Får jag, om vi får en över 1,5 idag. Det är ett stort gräsbälte. Där står det en grupp. Ja, precis. Vart någonstans? Ja, det är gräs. Fan här. Där ute. Här utåt till. Jag vet inte om du kan se om det var några stycken där som stod. Jo, där ser jag någonting. Precis innan. Precis innan gräsbältet. Ripping rap. Nu om vi får den över 1500 idag. Ja. Då tar vi mitt skägg och limmar fast i luggen på dig. Det gör vi ikväll. Vilken syn. Ja. Tänk dig du kommer imorgon med världens lilla luggpjant. Det hade varit ascoolt ju. Ja, det hade väckt en hel del munterhet. Ja. De andra teamen också. Håll nu tummarna för att vi får en. Det står 1500 gram. Det ser ut som det är 3 fiskar ute. Jag hatar dem. Där har jag en. Ja. Stor eller? Ja, större än den vi fick nyss. Yes. Nej, vad är det här för kritter? Nu får du skärpa det. Ha! Tror du vi vinner abborrfemman på de här? Dagens Nej, första i alla fall. Ja. Hämta gammelfarmor nu. Tack. Vad händer? Du kastar i båten. Jaha, ja. Han väger 100 gram. Han är godkänd va? Nej. Hallå där! Ja, nu får du hoppa igen. Ja, det finns lite sån här. Men fan vad det där är. Det var mycket kritters här då. Mm. Kolla där, kunde de inte hittat en bättre badholm än att sitta där allihop? Sitter som en... Nu fick han fel fokus direkt. Det går fort ut. Där framme alltså, det är superhett. Jag kände flera sådana här nibbningar, Jonas. Jag vill inte ha sådana här små nibbningar.
Jag tycker de är söta när de nappar. Det ska kännas. Liksom smakar av jiggen på ett helt... Nej. Så ska det kännas. Jävla gubbjävel. Så ska det kännas. På. Jag trodde det var en jättevarg som... Att hålla fokus kommer uppenbarligen bli en av utmaningarna för våra regerande mästare. Jag tror vi börjar att köra crank båda två. För det är riktigt grunt ända här inne där vi är. Så vi kommer att fiska över gräset och i kanterna på gräset. Och det går att köra offset-riggade jiggar och grejer. Men vi börjar med crank. Det är väldigt tacksamt och smidigt att fiska på sådana här platser. Och förbannat roligt också. Det är så nervöst just nu så det är helt löjligt. Det är fruktansvärt nervöst. Det är det. Det var ett rätt tungt plums det där med. Den var inte pytteliten. Fan, har det blivit klarare eller? Du gjorde mig nojig över det där. Ja? Du gjorde mig nojig över om det har blivit klarare vatten, om de har tryckt. Ja. Nej. Nej. Och gräs. Nej, fan nej. Det är en gädda. Ja. Känns det? Nej. Jo. Jo, det är en gädda. En gädd. Ja. En cykelpump. Dagens första felfärd. Fan, det är inte bra det här. Nej, här har vi liksom haft fisk alltså, det är alltid varje kast. Direkt kontakt alltså. Och nu är det locket på. Ja. Så jävla typiskt. Antingen är de ju liksom runt och jagar eller att de inte liksom står parkerade. Ja, vi har ju inte varit här riktigt så här tidigt. Nej. Är det här vårt öde? Det hade ju varit jobbigt. Det hade varit väldigt jobbigt. Ska vi åka runt och inte fånga någonting på de här platserna, då vet jag fan alltså. Då är det nog en förflyttning. Nu. Ja, äntligen. Jag var liten. Då var vi första i alla fall. Snyggt. När man talar om trollen. Var det på Largon eller? Nej, Mangrove Minnow, lilla. Ja, det här är ingenting att väga. Såna här kan vi inte ha på pappret. Så den här går i. Bra. Det är samma. Och stora Largotjäder. Ja, det är fan lite kul. Visa det. Det är liksom inget litet bete. Behöver inte alltid köra minsta jiggen. Tanken är att jag kör större är att jag vill selektera och få ut de större individerna. Men det verkar ju inte hjälpa. Det verkar inte funka. Ska vi gå upp i nästa potta? Det är mest betesfisk där och så. Vi har ju sett sjukt mycket fisk där. Har vi tur så har jag alla samlat där. Kanske fest där uppe. Det är faktiskt lite ström här. Tror jag. Fisk på. Ja. Nej! Den var lite bättre. Bra. Bra. Nej, få i. Helvete. Vad fan vad de är jävliga. Ja, de är galet kinkiga de som faktiskt tar. Alltså. Men nu jävlar. Bra. Är det en gris? Nej. Ja, vägfisk. Den där får vi ta. Den får vi ta och väga. Bara för att se vad de här väger kanske. Vart den lilla Largotjäder. Och där sitter en till. Nej, vad är det? Fan kan man tappa dem på det? Där satt inte en till. Hur kan de tappa? Ja men vad i? Ja, många i den här sizen kan jag ju lova. Oj. Den var inte stor. 330 gram. Fy fan, vilket as. Ja, första vägda firren. 300 grammare. Gött. Snask! Ja, det är en fin borre, Stefan. Kan du nästan... Ja, det är nog hål.
En hovdags. Ja, det är den. Oh. Ingen bjässe är det inte. Nej, det var det inte, men... Oj. Större än den andra i alla fall. Absolut. Man kan säga att de få som hugger nu, de trycker i alla fall i sig betarna. Stenhårt gjorde de. Det är en liten bit över halvkilot. Lite större än jag trodde. 64. 6,5 hektar. Så. Det är bra start. Så vi behöver upp på de där 7-8 hektar. Så. Det känns som huggen eller man har haft har varit på långt iväg. Jag hade ett när du höll på med det var nära. Där. Knäppte det till. Fy fan vad gott. Ja. Det är ju absolut ingen stor. Nej, men det är ju kanske är... så jävla nice bara för fyllt det papper så kan man liksom fiska. Den är godkänd bara. Ja, den är inte godkänd. Alltså det kan inte hova den. Ja. Jag har andra fisk långt ifrån ett monster, men fan om jag får svära vad läckra de är. Fantastiska färger. Sög in en Storm So Run Joker i typ en motor oil färg. 0,33 eller 330 gram i alla fall. Nu släpper vi tillbaka den här så hoppas vi att han säger till typ så gammel mormor. Hej då! Jarra, liten fille. Ta den här. Det är fan kul alltså. 440 gram. Helt okej. Cool. Nu har vi alltså fått tre snabba fiskar på pappret. 3 godkända. 3 godkända. 3 hugg och 3 fisk. Så nu är det dags att skriva ner dem medan vi kommer ihåg. Ja, jag kan fixa det. Fixa det. Grymt! Ja, nu fixar du själv. Ja. Eller liten, den är väl helt okej. Helt okej. Ja, det. Tog Largo Shad. Så här ska de se ut. Finns det en liten pinne där, gummipinne där bak som man sliter bort. Då får man en jäkligt ettrig och fin gång på den här jiggen. Ner på botten och så bara lyft hem den. Skitbra. En till. On the paper. Snyggt. Nu har vi märkt att vi har en fisk kvar för att fylla pappret. Vilket har varit ett delmål under dagen. Är det inte en gräskant här borta och där har vi märkt att det står mycket fisk. Det är lite svårt att fiska med jigg så att vi kommer köra hårdbete nu. Eller i alla fall jag. Johan kommer att fortsätta gnugga jigg. Zombie perch. What else? Ja, det är helt okej. Va? Ja, den här håller emot lite grann så att det kan vara en hovare. Nice Johan, snyggt. Ta den där bak, du lägger bak. Okej, vi lägger oss bak. 65. 650. 650 and Johan is on fire. Nu har vi fyllt pappret. 5 fisk på pappret. Delmål check. Ja. Nu är det egentligen bara, nu ska vi börja byta upp dem. Nu är det uppgradering som nu måste vi göra. Fortsätta fiska. fler. Largo Shaden har ju varit överlägsen, men jag tror fan Cranks kommer vara grymt. Bara jobba hem. Lite längre fram så. Exakt. Nu har vi så fina spön från Mojo Boats och St. Croix. Så att vad kan gå fel?
Snyggt jiggar, ni är därmed första teamet som fyllt pappret. Det är någon fisk där. Där är det. Ser du? Vart? Det står mycket fisk här. Ja. Precis i förgrunden. Där Titta, fick du. jag har den. Härligt. Är det... Ja, den där är god. Nå. Den måste mätas i alla fall. Ja, han är godkänd. Det var 25 va? 25 är godkänt. Är det värt att... Ja men, vi måste ju ta allt. Jo, men... Tills vi har papper. Ger han ens en vikt på vågen, tänker jag? 28. 280 gram. 280 gram. Joho, vilken abborre! Fy fan vad gött. Här får du din gamla stöt. Tack. Där sitter nästa. Aha. Det här är bättre. Det är bättre. Men fan. Det här är, nu är det bra. Kom här nu. Nu går jag. Ja, härligt. Det är ingen jätte, men det är ändå... Men nu får du fan skriva, jag måste fiska. Så. Vad är klockan? Du kan väl skriva och grejer? Ja, men annars får jag ju aldrig någon fisk. Ja. Ja. Gamla gubben står till igen. 8.36. Det är roligt att fiska abborre då, Jonas. Ja. Om man inte slipper skriva 8.35, 8.36. Då är det ju fan. Den här är fin. Oh! Ja, den här är finare. Oh! Den här är nog... Jag ska hova den där. Jävlar vad han sliter. Den här är större än den där. Ta bort ditt spö där. Oj. Oj, ja den är bättre. Den här är en 7 hektos. Ja, men ta här. Nej, det är 5. Ja, det är bra Jonas. Fan vad gött. Den borde väga 4 hekto typ. Ja, 44. 440. 440. Jag tar ur din fisk. Eller min fisk. Ja, 440. Stoppar i den i hoven. Ja. Tar upp din fisk. Ja. Har den lossnat redan? Ja. Den var större, måste vara halvkilot över. Ligg still. Ja, 0,57, 570 och 440. Ja, det är okej. Det är okej. Det är bra fiskar. Gött. Äntligen börjar fisket släppa för en del av teamen. Hur går det för böjda spön? Japp. Yes. Han sitter jättelöst. Så ja. Ja, en liten första värd att väga kanske i alla fall. Ja, det är på pappret i alla fall. Gott. Ja, där satt en till. Här står de. Ja, det var bättre. Gäller det bara att det står lite större fisk här ute också än de här. De är glupska alltså. Det är 12 centimeters bete. Abborre på knappt 30. För att minimera hanteringen och inte behöva väga allt så har vi en minimigräns på 25 centimeter. 12. Så att man kan slänga tillbaka dem lite snabbare. 0,44. 0,44. Din vägde? 0,32. 32,44. Vi har ju legat och sökt en ganska bra stund här. Och nu sökte vi oss upp mot en gräskant här från en djuphåla. Och det är väl egentligen precis där djuphålan börjar bli lite grundare. Där small det på 2 stycken ganska fort. Förhoppningsvis står det lite mer fisk här. Jag tror egentligen inte vi såg några på side imagen, men kan hända att de var lite långt bort för det.
Under första dagen på abborrfemman kommer ni få följa mig och Viktor i våran kamp mot butikerna. Förutom att vi fiskar beten från Rapala och Storm så använder vi oss av amerikanska St. Croix handbyggda spön från USA. Vi kommer testa och fiska med lite olika modeller. Butikerna, de har också de här spöna och de fiskar med samma beten som vi gör. Så vi får se vem som klarar sig bäst. Har ni frågor om spön eller är intresserade av att köpa, hör av er till butikerna som är med i abborrfemman eller kontakta oss på Mojoboats via Facebook eller mail info@mojoboats.se. Hoppas att ni hejar på mig och Viktor och de andra leverantörslagen i våran kamp mot butikerna i abborrfemman 2020. Heda. Nej, jag tror det är en fin borre faktiskt. Det hoppas vi verkligen på. Yes. Helvete. Perfekt. Helvete. Fy fan. Fy fan vad bra. Kom igen. Oj, oj, oj. Skopa innan va? Mörsa innan. Ja då! Yes! Jag kastar fisken. Nu släppte den. Det här var fan men inte bra för hälsan alltså. Herregud. Kolla. Det här får anses som en väldigt fin fisk i de här områdena vi fiskar alltså. Det är inget monster men det är en bra. Det är en bra. Nu har vi powerpolarna är nere nu, ingen elmotor. Vi är inne på ett jättegrunt ställe där vi vet att fisken stryker runt. Så vi vill inte störa dem för mycket med elmotorn. Så nu är båda powerpolesen nere, ankrade. Tyst stealth. 910 gram. Nu får den gå tillbaka. Tack för det. Om det här är borre så är den fin. Är det borre? Jag tror det. Ja, bra. Skopa innan. Jävlar. Superskopning. Bra Abbe. Där trillar betet ut igen. Inte fullt så stor som den första. Men jäkligt viktig. 780. Grymt. $780 gram mangrove minnow igen. Och vi kan nog fasiken få 3 till såna här hyggliga fiskar i den här amaren. Det är svårt. Det är grunt. Det är trixigt. Men de finns här. Fan att de inte vill ta på hårdbete. Jag blir så förbannad. Gör ett kast in mot vassen typ. Japp. Bra. Jag tar ett kast på en gång. Gör det. Den är fin den här med. Jävlar vad de stångar alltså. Jag är med en snabb hållning. Ja, den kommer nu. Den är fin den här med. Ja, den där är bra. Kom igen, mörsa innan bara. Snyggt. Kom igen nu. Så jävla roligt på lätt utrustning. Ett medium light extra fast spö som inte väger någonting. Och så tunn lina och lätt skalle, tunn fluorkarbon. Hur mycket? 740. Grymt. Det här är bra fiskar. Ja, det är grymt bra fiskar. Vilket mirakel. Tack för den. Riktigt snyggt Albin! Efter en seg start har ni äntligen hittat bättre fisk och denna är den hittills största i tävlingen. Vilket grymt race-team Mojo Rapala har fått igång. Vi tar och kikar på scoreboarden där vi ser att Albin och Viktor leder med sina 4 fiskar på totalt 2760 gram. Gigar.nu har fullt papper på 2310 gram. På tredje plats hittar vi Team Upplev. Giganten och Sporting har samma totalvikt och böjda spön ligger för tillfället på 760 gram. Det är lite när det så det. Ja, jag är godkänd ändå.
Du kan inte stå och väga de där små 3 hektar i med skiten. Men vi får ju fler av dem, så det ställer inga. Får vi inte fler så är det skitsamma också. Ja, då får du komma igång. Ja, det där svägaren måste lige suga in sig först innan jag kan bli. Jag är gammal så jag är svårstartad på morgonen. Du kan städa upp med frukostbordet här så kommer jag ta när Big Mamma hon kommer. Jag har inte tid till att stå och dra. Jag är för gammal, jag måste spara på energin. Jag ska vänta till den stora kommer. Du kommer ihåg hur det gick sist ju? Ja. Eller hur? Ja. En liten. Sniper. Hej! Ja. Är det någonting att väga? Nej. 3,5. Metern. Ja. 0,36. Va? 0,36. Bebis. Bebis. Vi ska ha farmor. Farmors snask. Mormor. Inte mormor. Inte mormor. Inte mormor. Inte mormor. Det är lite vågat att hoppa över dessa mindre fiskar, en strategi som skulle kunna drabba er negativt om fisket visar sig extra svårt denna dagen. Vissa skuggor är ju stora där faktiskt. Ja. Och det är inte bara smått där. Ja. Kolla nu ska du se. Ja nu. Oj. Snaskus. En fin eller? Nej, jag tror inte. Det är bara att köra en flipping. Ja. Så jävla liknande inte. Halvkilos är det i alla fall. Ja. Halvkilos är det. Jag var lite otäckt tacksam men jag fick tyvärr in i näven. Det var 530 otroligt fina abborre. De är vackra, snygga färger, är fina fiskar. Vi släpper den här. Tar vi mormor. Så, nu är du het. Mormor. Nu har du kroken, nu kan du kroka alla. Snask! Ja. Det är rätt sjukt. Ja. Skopa borra! Precis som den förra abborren så höjde den på en Joker från Storm. Red Motor Oil. Ytterligare en praktabborre. Oj. Ännu ett monster på det röda. 290 gram. Då ska han få lov att simma tillbaks eller hon. The shit. Leech tarpon. Om du vill bli lite snyggare. Alltså bara lite. Du får ju ta alla chanser du får. Jag vet inte att jag var så jävla snygg så jag bara blev lite snyggare. Okay. Ja, men jag kan nog kanske hålla med dig ändå. Man är fan man är ingen fager sak. På en skala mellan 1 och 10. Hur het är du just nu? Där snaskade det. Den är bättre. Den får vi hoppa. Den är ju störst idag. Gott Ridde, gott. Fan, det är en kilosborre måste det vara. Ja, det är det. Ja, det är en kilosborre. En kilosborre! Fan vad gott! Va? Ja, bara snaska när jag frågar hur het du är när jag är så in i helvetes het. Va? Ja, det är gött. Jag fick din mojo. Alltså ni ska få titta på den här gott folk. Det är som de säger. Att detta här är en tank! Det är ju fan en skitfin borre alltså. Kolla. Så löst han sitter. Blipp. Så det tur rostarna är bra på hova. Alltså jag leder den interna tävlingen just nu med this one. 1,1
kilo, suga i sig en Joker igen. Red Motor Oil med en stand-up-skalle. Sakta fiskar, den snaskar precis här in till båten. Var på och nafsa lite precis innan, men kolla vad läcker. Titta som man posar. Och titta som jag posar. Kan det inte bli bättre? 2 läckerbitar. Tävlingens första kiloborre är ett faktum. Riktigt snyggt jobbat, Ridderuda. Vilken praktfisk, en genbärare av rang. Ska vi byta bete igen. Och då har vi Round Mounts som har gjort ett betesbord med hållare för tängrer. Lite olika man kan ha här. Magneter och så vidare som är riktigt schysst. Slipper man plocka upp och ner ur lådorna hela tiden. Så att då kan man bara plocka det man vill ha, lägga upp och så sen snabbt och enkelt byta. Eftersom vi fiskar på en plats där det är väldigt mycket gräs så behöver vi, och vi märker att fisken står väldigt nära botten och vill gärna inte gå upp och ta våra hårdbeten för tillfället i alla fall. Då har vi som tur var fått en väska från Darts här med otroligt mycket schyssta tillbehör. Tafsar, linkheads, de har ju allt. Men det jag kommer fiska med nu, det är dessa 2. Det är en offset-krok med ett linkhead. Så de här kommer jag koppla ihop. Och egentligen sätta en jigg på. Får man välja färg själv. Men det är så här ser själva kombon ut då. Så det är jättefin rörelse till jiggen och det blir en väldigt, inte lika stelt som en vanlig jiggskalle. Så det här tycker jag ni ska testa om det är otroligt mycket gräs i vikarna eller i områdena ni fiskar. Sjukt bra! Så där, första kastet på linkhead och en offset-krok. Bara långsamt hemtagen längs botten och då smackar det på en abborre direkt. På en Storm 360 Minnow. 450. Nu har vi som lägst 440 gram så att vi ska över det för att kunna byta ut. Mycket halvkilosfisk uppenbarligen. Så vi behöver hitta de här större fiskarna. Men det är som en liten djuphåla här i mitten och finns det några kanter där det står fisk så att det är där vi ska kasta. Men de plockar verkligen upp jiggen från botten. Nu tänker vi göra en förflyttning, en lite kort förflyttning här inne för att hitta en ny yta som känns het. Vi har ju en väldig förmån med att ha fantastiskt bra ekolod från Comstedts. Den här är en Humminbird Solix 15 och den ger oss en jättefördel med att vi kan se gräskanter här inne även fast det bara är 1 till 2 meter djupt. Så att små förflyttningar och fiska av områdena. Som ni ser här nu på ekolodet så har vi otroligt mycket gräs. Det ser ut som lite ludd på skärmen egentligen. Om vi ser fisk här nu då kommer det bli mer en vit liten punkt. Man får vara noga när man kollar. Men de är här någonstans. Men framförallt är det otroligt skönt att kunna se små gräskanter och de ytorna som vi vill fiska i. Så det är ett supertillbehör. Alla måste ha. Det här ska inte... Jag tror det kan vara en höjning kanske. Det låter som där på sliren. Ja, det är det. Ja, för helvete. Det där är en fin. Ja, det är en 6. Härligt. Yes. Sjukt nice. Jag fick den här fina fisken. På. Bytte huvud. Lite lättare huvud än 10-grammare. En sorunskalle. Det är en stand-up-skalle. Om jag går ner på botten här så ställer den sig så. På det viset. Och där tar abborren. Ofta så precis när du slår i. Boom, så hugger abborren. Nu väger vi. Nu ska vi se. Jag tror den väger 60. Så jag tror den väger 580. 630. Yes. Gött. Fan vad gött. Vi höjer oss sakta men säkert. 630, det är bra här. Ja, vi ska bara ha den där
Får vi en 8 hektars med nu, det är bra. Nu! Den där är fin. Ja, jag vet inte om den är en höjning. Nej, men den kom är i då. Godkänd i alla fall. Härligt. Det var vår 5:e fisk. Helt otroligt vad vi har slitit för det där. Abborrarna är supersura på det här stället idag. Man måste meta dem på botten. Nu fick vi våran 5:e fisk i alla fall. Så vackra de här abborrarna. Jättefina. 0,43. 430 gram. Ja. Inte i positionen att sitta och gnälla. Nej, det är den största abborren vi har fått på en timme. En fördel är, de har inte åkt härifrån. Så att de har ju sett fisk eller fått fisk. Annars tror jag Håkan hade åkt härifrån. Ja, hade det varit helt stendött hade de åkt härifrån. Det hade väl vi med strax i så fall kanske. Men nej, men de vet att fisken är här. De vet att det är större fisk här inne. Och det vet vi också. Det gäller bara att hitta dem, knäcka koden. Hur får vi dem att ta idag? För det är inte riktigt samma fart på dem verkar det som när vi rekade. Där satt en större. Ja, den här är bättre, den vi har hov på. Jag är på väg. Den har på. Nej. Så ja. Jag drog ut skaftet på hården den här gången. Det står lite större fisk här också. Nu börjar vi snacka. Nu, jag tar det, du fiskar. 750 gram. Ingen kilosfisk, men ja, vi får se hur långt sådana fiskar kan räcka när dagen är slut. Ja, det där kändes bra. Vi hittade småfisk och kände att det borde stå större fisken ibland dem också. Ripstop 12 cm. Det är den som har gett alla för mig här idag. Ripstoppen är ju ett litet crankbait. Ripstoppen har ju den här skeden här bak, eller vad man ska kalla det, som gör att den får väldigt hårda stopp när du crankar den. Den ställer sig väldigt hårt. 3 sådana där 7-8 hektars fiskar, 2 som kliver över kilot. Borde kunna räcka en bit. Ja, blir det så? Ja, det blir det en jobbig lunch kan jag säga. Den här är också lite bättre, det är en ökning. Nu kommer jag. Snyggt. Ja, nu har vi fått några till fina fiskar och det är bara att konstatera att det är helt rätt platsval. Vi har ju scoutat det här området och sett större fisk i stim här. Ja, men då rörde de på sig. Nu står de parkerade och det känns ju bättre för då kan vi stå och fiska på dem ett tag. Men jag kan väl säga så här, rent hur jag tänker när man fiskar så här grunda miljöer är mycket. Jag fiskar gärna haspelspö med riktigt tunn lina. Gärna ett väldigt toppmjukt spö så att jag kan kasta lätta jiggskallar och lätta jiggar längre. Så jag täcker av mycket yta. Jag fiskar just för tillfället med ett St. Croix Legend X. Ett haspelspö som ni ser. Och det är 6 fot 10 tum. Medium light extra fast. Det är en fiskbåt. Det är ett finessspö. Den är inte riktigt lika stor den här. Ja, men men den är bra. Vi ska fylla papper. Bra,
Den är lite längre och smalare. Fy fan. Nu ska vi också fiska. Ja, kör på nu. Men som sagt, det är ett finessspö kan man säga. Fiska dropshot, nedrig, lätta hårdbeten och sånt här grundfiske med offset-skallar eller bara lätta jigskallar är helt suveränt. Och så en 010-012 lina kommer man undan med lätt liksom. 570. Då har vi fyllt pappret. Helt enkelt. Det var bra. Oh! Det är bra. Nej, Flippar du den eller? Nej, vi hovar. Ja, vi hovar. Det är i alla fall utbytesfisk. Mangrove minnow med weedless. En 380-grammare byter ut våran minsta fisk för tillfället i alla fall. Så. Tjuff, tjuff, tjuff. Jag tittade på fiskarna. De gillar den här spotten alltså. Mm. Ska vi pulla? Bra. Nu ska inte jag säga något. Den var liten också va? Eller? Den är nog större än vår minsta. Det är den? Den är över 400. Eller? Nej. Jo, det är den. Jo, det är den. Bra. Nice. Den där tog. Det var ingen snack. Bra jobbat, Viktor. Nej. Hon står här på en liten sänka. Pytteliten sänka. Ja, en liten sänka mitt i den här maren. Där har de stått på rad. Och en sån här 900 till får du jättegärna ta. Nej! Du skämtar. Ja då, 520. Bra, kanon. Grymt jobbat. Ni hittade fisken och började skopa upp dem. Det märks att ni kan era grejer och fortsätter att leda på scoreboarden nu med 3520 gram. Dryga kilot mer än jiggar giganten Upplev och böjda spön som är hack i häl på varandra. Team Sporting har för tillfället 3 godkända fiskar och behöver verkligen fylla pappret. Ja, där har jag. Den där bättre då? Nej. Fan. Speedy Gonzales. Ja. Den här kör som en cykelhjul. Ja, den här kanske är lite bättre. Den är lite bättre tror jag. Tappar den inte för guds skull. Ja, det här var bättre. Du kan ju inte säga att den är liten. Nej. Den är ju faktiskt fin. Den här är faktiskt otroligt fin. Det är ju inget monster, men de är ju svinfina ändå. Ja, den här är fin. Speedy Gonzales. Ja, Speedy Gonzales. Jag far runt som jag vet och som jag vet. De är fina. Kolla vilka snygga färger de har. Ska vara blöta. Ja. Kolla vilket segel han har den här med. Fina abborre. Det är ju inte något monster. Det är ju ingen mormor. Fast den väger ju ändå 0,80, vad blir det? 0,81. Ja, 810, ja. Vi behöver det där snittet plus en kickefisk. Ja, det var okej fisk. Bra Stefan, ta och dansa av dig lite nu. Det förtjänar du. Eller? Han kanske är nog en upgrade i alla fall. Ja, där. Det måste det vara. Jävlar du, den där var ju fin. Det var en liten. En liten, ja. Det är vår största idag, det jävla pucko. Fan, den är fin den här. Det är en till då sån här 8 hektos. Ja, det är det. Klider på en bättre. En 9 hektos i alla fall. Är det. En liten uppgradering, men det behövs 3 stycken till, så den här behövs det. Den är fin. Ja.
längst på är den lite finare, men det verkar vara, de är tröga. Det är svårt, men 9 hektar är fortfarande en fin fiskare. Det saknas bara ett par hektar till. Skulle ha varit över kilot, skulle det ha varit. Men det finns flera, gör det. Kör upp till vässen då igen, där var ju fisk. Den borde vara okej i alla fall. Hon är inte en sån där äcklig... Ja, det är inte stor. Men Nej, men det är ju en slags uppgradering i alla fall. Oj. Utsidan. Ja, men så liten är den inte sån här. Men det är fint. Det är någon 7 hektar eller 8 hektar. Den är finare än du tror. Så liten var den inte då. Nej. Det är ingen 3 hektar. Nej, det är ingen 3 hektar. Det är det absolut inte. Det är ingen kilos heller. Nej, det är det inte. 0,77. Det är bra. Det är ändå en fin. Den känner vi ju... Det ska vi se. Ja, 0,78 stannar på den. 0,78. Ja, men det är en uppgradering med 350 gram. Ja, den är ju fin här ändå. Den är jättefin. Tjing! Vilka fina färger det var på den här. Ja, helt kolla vilka rocksegel på den. Linus är het som ett strykjärn och Team Sporting klättrar snabbt just nu. Den står där ändå. Det är ingen stor. Han sitter konstigt, men ja, okej. Nej. Oh. 7 hektar. Ja. Det är ju inte helt kattskit ändå. Plopp, plopp, plopp. Oj. Hallå. Japp. Mätta då. Det är bara fram med hågen, ska jag säga dig. Alltså det är inte fan, han måste vara full med skit, känns det som. Det var en gäddjävel. Han också är så. Ja. Vad tradigt. Den var bitter. Ja, den var riktigt bitter. Alltså det kändes fan som ett abborre. Den håller sig i alla fall lite nere. Nej. Eller? Såg du den? Nej. Jo, det är en borre. Är det? Är det inte det? Stor jävla borre. Nej. Det är en felkrokad id. Alltså. En sutare är det. Är det en sutare? Jaha. Rätt stabbig ändå alltså. Ja, för helvete. Det är han som var här igår alltså. Kolla där. Huvud överallt. Så. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det är ju sjukligt. Ja, det är sånt här som är för jävla tråkigt alltså. Här är ju någon som har slaktat gädda, slängt i renset här och fy fan vad det är skabbigt alltså. Det är ju faktiskt därför lite man ska vara med i Sportfiskarna. Sätta upp lite mer regler. Kanske till och med ha lite tillsyningsmän längs kusten och sådär för att stoppa en sån här dött grej. Kanske till och med någon form av fångstbegränsningar. Det är allt egentligen. Det är ju skitviktigt. Så är du inte med i Sportfiskarna så tycker jag absolut, eller tycker inte, du ska. Och nu ska jag fånga en abborre. Inget annat. Och vad är det? Så pass. Jag vet inte vad det är för storlek. Så är Bra. helt okej faktiskt. Då är det en abborre. Hög 5. Bam! Fin borre. På en, vad sa du? Jokershad. Som jag modifierar lite och korta bara för att de ska bli lite mindre. Upgrade! Är det sån? Eller så? Det är en sån. Okej. Nej, det där är fin. Vänta. Inte sådär. Ta den då. Jo, men jag måste få den rätt. Ja, men jag inte såhär rakt underifrån. Det här är jättefin. Vad står det här inne? Så. Ja, kom precis upp en lite bättre fisk. Ska vi kolla
om vi kan uppgradera lite grann. Självklart. Självklart, det känns som vi kan göra det. Jo visst. Ja, vi prov. Så där, lägg ner han där. 590 gram, säger han. Ja. Mm. Ja, men det är en uppgradering i varje fall. Står det? Helt okej. Nej men hovare. Hårdbete. Kung. Mäckade lite med betet och helt plötsligt kunde vi fiska, eller kunde jag fiska i gräset. Och då smackar den här på. Fiskar den längs botten så att hela tiden bottenkontakt med hårdbetet och då smackar den. Fin fisk. 0,57 upgrade. Lite grann i alla fall, vi putsar till siffrorna. Skitbra. Jaha, nu är det snart lunchrapport och jag tror att leverantörslaget kommer leda Albin och Viktor från Audiobotsrapparna. De har som sagt riktiga rävar så jag tror de har hittat något. Men fisken verkar inte vara riktigt... där hade jag den. Verkar inte riktigt vara här... där ute är de nu. Ja, där sitter den. Bra. De verkar inte... Det blir en uppgradering inför. Ja, de verkar inte riktigt vara här inne, de här stora fiskarna, utan vi får såna här 3 hektos. Ja, vi har fått upp till 6 hektar men det krävs lite mer. Det där är ingen uppdatering va? Jo, vi har 220 i topp. Eller i botten. Den där måste vägas. Jag tar och downsizar lite för du kör... Kan inte du väga den här? Jag måste ju få fisk. Ja. Du har ju fisk. Vad hade vi som sämst? 220. Är det så dåligt? Ja, det är skitdåligt. Jag tror den kanske slår det. Den där slår det. Den är ju nästan som den du fick nyss. Nu har jag en stånkare. 290. Oj jävlar. Ja, det blir en uppgradering. Den här är bättre. Ta den för fan. Lite bättre. Ja. Den är fan lite bättre. Fan vad gött. Då kan vi hiva i den här med gott samvete. Ja, gör det. Får Jonas hålla på och väga och greja här. Oj. Vad var den? En liten mangrove minnow. Ja, den där är bättre. Stäng den här lådan. 0,42. Bra. Och jag kommer här också. Härligt. Nej, det gör jag tydligen. Liten men naggande god. Så jäkla kul med de här små abborre. Eller ja, den är inte så jätteliten. Men de är fina. Det är roliga fiskar att fånga. Hej då lille vän. Oj, nej, men vilken. Han gjorde magplask. Sämst är 380 tror jag. Ja. Nej, 420 är sämst. Den jag fick nu. Jaha, det är bra. Ja, det är ju bra att den är sämst. Ja, men nu får vi en svar på om det finns stor fisk när vi ser vad Böjda har fått där inne. Ja, för då måste vi... Ja, det är bra vet du, för då ser vi. Förra året så stod vi och pratade väldigt mycket om att fylla pappret och det har vi ju insett helt i år att det är ingen mening med att prata om fylla pappret med småfiskar. Då är det i botten ändå. Så att vi har fyllt pappret sedan en stund nu men det är inte det som spelar någon roll utan det är siffrorna som står där i slutet av dagen. Det är klart att man vill slå utmanarteamen men Håkan och Jonas, det är klart att det skulle kännas så otroligt skönt att piska dit dem. Håkan är på så många sätt en oerhört imponerande fiskare. Gubben. Det är lika mycket värt som att slå utmanarteam. Men vi kan prata delmål hur mycket som helst. Vi vill vinna oavsett. Den här sitter dåligt tror jag. Han är bra också. Ja, han kommer nu. Oj, lugn och fin. Ja, nu höll på att ramla bakåt. Hellre du än abborren.
Makalöst bete idag, verkligen. Verkligen. Ja, en till sån där. Kanske en till, men kan vara 900 eller något den här. Vi ska se. 940. Vi närmar oss det där kilot. Vi närmar oss det där kilot. $940 gram. Ja, det börjar likna någonting. Här är en borr. Kommer jag. Yes. Gott. En till okej fisk. 710. Riktigt bra fiskat böjda. Ni ligger nära upplev i placeringen men verkar ha de större individerna hos er. Nu jävlar hade jag ett bra hugg. Är det en bra fisk? Ja, det är det. Det är det. Då kastar jag i den. Den är bra. Hårt. Härligt. Det här är bra. Nu. Ja. Yes. Woo! Snyggt mannen. Ja, det här är skoj alltså. Ja, nu är det roligt. Det är riktigt roligt alltså. Nu känns vi heta. Ja. Och vad smal det var. Ny färg. 660. Ökning på 120 gram till va? Typ 140 gram till. Ja. Sorry. Ja, vi ska se här. På 500. Nej. Bra, är det fin? Ja, det är det. Den här är stark. Jävlar vad stark den är. Sjukt stark. Den var inte så stor men den är... Ja, den är tjock den här. Yes. Ja, vad bra. Fortsätt fiska du och så väger jag den här. Okej? Ja, absolut. Färg. Ny färg på Mangrove Minnow. Ja. 640. Yes. Då försvann den 520. Fan, nu kommer vi. Ja. De är smalare de där. Ja. Det behöver vara lite mer fetma alltså. Skriver du in den på en gång? Ja, för fan, det är klart det gör det. Ja, där. Han hivar alltså. Han är het nu. Han är ännu bättre fisk. Nu har vi alla över 600. Så nu är vi fasiken med alltså. Vad händer? Det var ju inte en fisk här för på den här spotten. Alltså de är så starka fast de inte är fin så... eller? Ja, den är alltså. Det är som den förra. Den alltså. Jag hova. Köra en snabb hål. Jag sitter kvar som Jörgen Larsson. Jag kan bara kolla den lite snabbt. Får jag fiska nu? Ja, nu kan du fiska. Kan jag ta den? Nu kör vi! Jag upsizar. Ja. Molnen kom in och så kom fisken in. Var kom de ifrån? Det är frågan. Jag menar, vart stod den här mängden fisk? Nej, precis. Det är helt fascinerande alltså. Men det där, nu är vi alla över 600. Nu fan. En till sån här 900 och då är vi med. Tror jag. Men som sagt, vi vet ju ingenting innan lunchrapporten. Men vi kan ju inte fiska bättre än vi gör nu med våra förutsättningar i området. Det tror jag inte. Det enda vi kan göra nu det är att hoppas på att vi trillar på en sån här kring kilot. Det är inte helt omöjligt. Nej. Men det är svårt. Ja. De är hur många som helst. Och det är inte någonting annat än abborre. Nu är det bra. Snyggt. Det här är hovfisk. Ja, jag är med. Oj, den här är fin. Bra. Den är jättefin. Den är superfin. Oj, oj, oj vad fin den är. Ja, den där är jättebra. Den är jättebra. Den är jättebra. Den är sjukt bra. Vi började ju med ganska låga förhoppningar ändå för vi har haft tufft träningsfiske och när vi inte hittar någon fisk på
våra första platser där så sjönk ju modet ganska kraftigt. Som det välkänt kan göra under fiske. Men det känns så underbart att ha hittat de här fina fiskarna. Bättre Han var sliten. 780. Yay! Utmanarteamet sviker verkligen inte sin första placering när vi nu börjar närma oss lunchrapporteringen. Ja, då är det 7 minuter kvar nu till lunchrapport. Och ja, det är ju väldigt svårt att gissa på hur det har gått för de andra lagen. Men vi ligger ju apsist. Det borde vi ju göra. Vi har inte ens fyllt ett papper. Nej. Men sen man vet aldrig heller. Det är segt fiske. Men någon har ju säkert hittat rätt i alla fall. Ja, men jag tror faktiskt vi har störst fisk. Det tror jag faktiskt. Tror du det? Ja. Och elmeterna han håller med oss. Låter så. Ja, men du säger själv, han vill strypa sig själv ju. Kolla. Jag är trött på din tugga. Ja, jag har fan knappt tuggat ju. Onödigt. Jag har ingen tugga, men jag får tugga med mig själv. Jag tror att de andra har fiskat, ja, de har ju fyllt pappret givetvis, men jag tror de har fiskat, alla går efter stor fisk. Så att det blir mycket på pappret och Albin och Viktor, de har ju hittat en spot som de var igår. Upplev har säkert fått, det är väl därför de åker omkring, det är lite olikt Håkan. De har säkert också fått bara leta stor kilofisk plus. Ja, jag är lite förvirrad över Upplev faktiskt. Ja, jag undrar om de har svårt att hitta storlek på fisken. Eller vad det är. Men nej, men det är... Sen är det dansken och jiggar, de är i samma vik tror jag. Jag skulle tippa på det. Är det så att vi ser vid lunchrapporten att du ska ha 4-5 fisk över kilot, då får vi det lite jobbigt. Men de finns här också så att... Då blir det väldigt jobbigt. Jag tror inte vi kommer att flytta oss från det här området idag, utan vi kommer att nöta. Försöka jobba upp de här kiloplusfiskarna som står här och trycker. Sista kastet innan lunchrapporten. Snart får vi domen eller vad det nu blir. Vad tycker vi? Lunchrapport. Vad tycker vi? Jag tycker vi, över förväntan egentligen, och speciellt om man ser hur det kändes i morse. Ja. Att vi kom in här och det stod lite bättre fiskar, det var väldigt härligt tycker jag. Det känns alldeles underbart alltså. Ja. Sen har vi ju, det ska bli spännande att se nu vad som händer. Ja. Men vi har gjort det jävligt bra. Ja, verkligen efter de förutsättningarna vi har haft både för träning och under tiden och förmiddagen, så har det ju verkligen blivit bra. Det kändes tungt i morse. Inte en fisk på platser. Nej, det är spännande. Det ska bli riktigt spännande. Jag har nog aldrig känt så spännande för en rapport som nu, med tanke på att vi har känt oss lite, jag ska inte säga underläge, men i alla fall pressade. Ja, absolut. Det har varit trögt då? Ja, det har varit jättetrögt. Det är inte mycket fisk, är det inte? Nej, men jag tycker ändå vi har kämpat på väldigt bra. Garanterat nästan 1 kilo mer än vi hade förra året på hela dagen. Så jag tycker att vi har en 9 hektar, en 8 hektar, 2 7 hektar och en 6 hektar. Det är klart godkänt. Det är inte något vinnarresultat, men det är ett klart godkänt resultat. Vi saknar en kikkarfisk. Skulle byta ut den här 6 hektar mot en 13-40 eller något sånt. Det var den dröm. Då det skulle räcka. Ja, alla dagar i veckan faktiskt. De måste ha den där kickaren. De som får kickaren varje dag, de kommer att vinna det här. Så, men alltså, i betraktning av hur trögt det har varit, är jag ganska nöjd. Ja. Då åker vi över till kompisarna för Jigga och tar lunchrapporten ihop med dem. Jaha, slut på
Första halvan av dag 1. Vad tror du? Tror du vi ligger bra till? Nej, det tror jag ju inte. Vi har alldeles för låg medelvikt på våra borrar. Men jag har bara hittat abborren på en fläck ordentligt. Det är konstigt. Vi har 10,6 grader i vattnet, så egentligen borde de kunna resa upp. Men någonting är det som inte stämmer, som gör att de vill ha jiggen i princip lagd på botten. Och så går klopp. Ja, och sen att de ska hämta upp den från botten. Nästan alla napp har varit på överviset, så då är de inte riktigt på G här. Vilka tror du leder? Jag tror att Albin och Viktor leder. Det tror jag med. Ja. Sen tror jag att de är tätt följda av The Danish Boy och Linus. Ja, de hade något i görningen. De var jävligt hemliga. Men vi får väl se. Ska vi ta öppna och se hur det ser ut? Ja. Men innan deltagarna får se tar vi och kollar på scoreboarden. Team Mojo Boats Rapala håller sin första placering, men har Team Sporting Hack i häl som gjort en grym klättring från sista placeringen. Likaså böjda spön som ligger 3, Giggar och Upplev har en liten bit till topp 3-placeringarna och Giganten saknar en fisk på pappret, men har dagens hittills största abborre. Sporting 3830. Böjda 3560. Jiggar 2800. Upplev 2490. Giganten 2430. Så där. Vi toppar för tillfället. Det var riktigt nice alltså. Det ser ut av en stor. Ja, det är såna här fiskar alltså. Ja, det är såna här fiskar. Toppfisk Sporting 900, toppfisk böjda 940. Så det är där. Får vi en bra fisk till, då tar vi ett kliv alltså. Ja, det gör vi. Nu måste vi hålla stången alltså. Ja, jäklar vad spännande. Det här är sjukt tajt alltså. Det är ruggigt tajt. Riktigt tajt. Och på sista platsen har vi Giganten. 2430, de har bara 4 fisk. Men de har en 1,1, så de har största fisken än Giganten. Såklart. Otippat. Så vi ligger faktiskt 2. Det är fan bra. Det får man vara jävligt nöjd med. Det är segt för folket. Alltså vi är 40 poäng efter Albin och Viktor. Det är fan bra. Kan vi ta bort den där 640? Ja, de har en 660, vi har en 640. Det räcker liksom med en fisk. Det kan förändra hela skiten. Det är otroligt spännande. Vi ligger 3. 3560. Det är alltså det är bara det är 300 gram upp, så är vi i topp. Upplev, titta vet du. Då är det så, de har 4 500 grammar, en 630. De har det tufft. Du menar att vi har alltså... Ja, men det är 300 gram. Höjer vi den 400 till en sån här 750-800, då är vi uppe i topp. Ja, men det är bra. Vi är med. Jobbat. Vi är med. Vi kan plocka en riktigt bra poäng idag. Ja, det blir ett litet öråd här. Frågan om vad vi ska göra. Jag tror vi ska ligga kvar. Det känns ju nästan så om man tittar på vad det är för fiskar som de har fått där nere. Ja, exakt. De har ju ändå hamnat på halva dagen också. Ja. Men jag menar, de här fiskarna kan vi byta ut. 490, 50. Alltså... Nej, det ligger kvar. Ja, jag tror det. Jag tror vi nöter på här och väntar till fisket kommer igång i mörkret. Nu är det jävligt tajt här. Vi är på en, vad blir det? 4:e plats. Bra fiskat. Ja, bra fiskat. Bra. Vi ligger 4 på 2490. Det är ju, alltså det här är ju inte oslagbart. Nej, det är det ju inte. Vi ligger ju inte långt efter alltså.
Ja, vi måste ju uppgradera i princip varje fisk för att kunna... Ja. Så är det. Ja, det måste vi. Så det är inte lätt. Men vad fasen, vi kör. Vi tar tag i det här får vi se. Böjda har hittat en på 940. Det har inte vi sett maken till här inne. Det är en bättre spot där borta. Så är det bara. Vi trycker undan dem. Den lär de aldrig släppa på hela dagen, det kan jag lova. Vi letar. Vi har störst fisk. Men vi har ju 9, alltså det är ju för fan. Men det ändrar snabbt alltså. Ja, men alltså de två vi byter ut och så en till, så är vi i ledning alltså. Ja. Så det är ändå okej. Vi visste att vi skulle ligga sist. Ja. Episod 2 ska vi väl försöka vända den här mediokra dagen till något alldeles fantastiskt. Så vi ses helt enkelt nästa vecka. Eller hur, Rastan? Absolut. Nästa vecka avgörs alltså dag 1. Prenumerera på kanalen för att inte missa detta och följ gärna Tackle Shop Productions på Instagram och Facebook. Vi ses i nästa episod.